Tjena allihopa och varmt välkomna tillbaka till en ny video här på min YouTube-kanal. Och idag så blir det dags för ännu ett avsnitt av min Road to Glory-serie Gunnar to Glory. Det är avsnitt 15 idag och vi är som vanligt inne här på FIFA. Och vi ska ju faktiskt ta en liten titt, hörni, vad som har hänt nu. Nu är det faktiskt tisdag när jag spelar in det här och ja, det är snart dags för Sverige-Grekland faktiskt. Jag spelar in det lite i förväg, det kommer vi komma ut på torsdagen, men jag är väldigt planerad den här veckan. Så att så är det med det, hörni. Ja, men vi kommer jobba in lite pax i den här videon faktiskt. Det är det som fokuset kommer vara på, för vi har nämligen fått våra player picks. Och sen är klockan efter 7 här nu, ändå på tisdagskvällen, typ 7:30 liksom. Så att jag kommer även kolla lite vad som har hänt i bland alla SBC:erna. Så vi går in på truppbyggarutmaningar och så ska vi se om det har kommit ut något nytt här idag. Ni vet ju det, det kommer kännas som att det är ganska länge sedan för er, men vi har ju ändå Boadu, han tror jag var igår också faktiskt. Jag har inte kollat så mycket, jag kollade inte så mycket igår här. Men vi har ju Wijnaldum också, Umtiti, som är otroligt men ändå svår att klara av, får man ändå lov att säga. Mycket lag man behöver här, 5 stycken lag, 85, 84, 83 och alltså lite sällsynta spelare och så. Men det verkar inte vara så mycket mer roligt här egentligen. Jag har gjort några 78 plus uppgraderingar här. Jag har faktiskt 4 stycken i butiken just nu, men vi kommer börja med mina player picks från Weekend League. Och om ni inte har sett hur det gick för mig i Weekend League, så kan ni faktiskt checka in det där uppe. För jag la ju nämligen ut 3 stycken delar här från min Weekend League. Det visar alla matcherna, 7 stycken matcher i den första videon, 7 stycken matcher i den andra och sen 6 stycken matcher i den sista plus rewardsen. Men det var inte riktigt alla rewards, för det var ju något konstigt där i helgen med att man inte fick player picksen. Men nu är player picksen här, så nu har det faktiskt blivit dags här. Så att förhoppningarna är ju ganska, ja men relativt höga ändå skulle jag ändå säga. Vi har ju Heung-min Son som jag hoppas på att få, eller Heung-min Son som man även kan säga. Låter ju ganska brutalt, men blivit lite av en klassiker liksom sådär, om man är svensk att säga så. Vi ser ju hans kort här och vi kan kolla hur mycket han går för i nuläget. Det är ju ungefär 600k faktiskt. Och sen har vi Phil Foden också, som inte hade varit helt fel att packa. Tror inte han går för alls lika mycket va, men det är ändå över 100k. Det här Suarez självklart hade varit rätt nice, men han har lite för lite pace för min smak där. Och sen David hade ju kunnat vara en fin supersub eller en spelare som kanske skulle kunna starta. Men ja, jag har ju inte så mycket League Earn i laget just nu liksom, så han hade inte passat in så bra i Gunnar FC här. Och om ni tycker om såna här FIFA-videos, så får ni jättegärna ta och lämna en tumme upp här. Så att ja, prenumerera gärna för mycket mycket mer FIFA-content, så ska jag se till att leverera det. Det är ungefär 5 videos i veckan nu på den här kanalen. Och ja, än så länge är det videos varje dag den här veckan faktiskt. Så likea videon om ni vill att jag ska fortsätta med det. Men nu tar vi öppnar på 3, 2, 1. Där kör vi den första playerpicken. Kom igen nu då. Oh, det går riktigt långsamt faktiskt när vi öppnar den där playerpixen. Men vi får ändå några hyfsade val här faktiskt, måste jag säga. Vi får Tchouameni som har ett ganska fint kort ändå. Väldigt bra allround liksom. Och sen Azpilicueta som har den bästa ratingen där. Så att vi går faktiskt för rating här i den första playerpicken och tar därför Azpilicueta. Och så känns det som att Tchouameni, han kan vara som spelare som dyker upp igen. Så jag tar och hoppas på det och öppnar den andra playerpicken här. Kom igen där, ge mig Heung-min Son. Nej, okej, men ändå Talisca. Han kan faktiskt vara en fin supersub där. Komma in lite som Cam eller CM då, om jag nu lirar 4-4-2. 4-star, 4-star. Och jag snackade lite om honom där i min förra video, där jag faktiskt packade honom i mitt Team of the Week-paket. Och då sa jag att ja, varför inte, han ser rätt bra ut, en brasse. Men inte den bästa ligan för att länka ihop. Men vi tar honom och ska gå vidare. Oj, jag failade där. Så går vi vidare till den sista playerpicken. Ska vi se vad vi får här. Fast vi lyckas igen. Vi får bara spelare vi har fått välja på innan. Men den här gången tänker jag väl att ta Tchouameni idag. Ganska givet där. Och vad tycker ni om mina player picks? Ni ta och kommentera. Och ta och kommentera, vad fick ni? Fick ni bättre än det här? Eller fick ni ungefär som mig? Jag är faktiskt inte så nöjd med det där tyvärr. Alltså inte något att jubla jättemycket för. Men vi har lite fler packs här. Vi har Electrum, spelarpaket Elite. Lite sån här. Jag vet liksom inte riktigt hur mycket de här packsen är värda egentligen. Men inga jättepackpaket, inga 100k-packs eller sånt idag. Utan vi har lite sällsynt 78 spelare idag. Så vi börjar med det här packet typ i mitten. Och ja, så ska vi se om det kan bli något fint, om vi kan få kanske en walkout. Hittills har jag bara fått walkouts från Spanien. Och det har ju varit liksom
med Parejo, Moreno, Thiago, Laporte. Alltså, det har varit de tråkigaste möjliga walkoutsen faktiskt. Men får Bailly där, alltid något ändå. Men jag tänker att vi tar och skickar allt till klubben. Kom igen då. Vi får lite flammor ändå. Vi får en border. Och ja, Angelino. Jag tycker det är det man ändå ska kalla det här nu, hörni. Flammor istället för att det blir en... Istället för border. Man kan bara säga vi har en flamma. Eller vi har flammor. Men man är så van att säga border faktiskt. Så att... det känns ju väldigt naturligt att säga det också. Men Angelino då, en helt okej vänsterbacken, hade ju en totskort där på FIFA 21, kom jag ihåg. Satan i gatan. Men vi får ändå Martial. Kom igen då Martial. Nej, du kostar ju faktiskt inget. Du, kom igen då grabben. Vi tycker vi ändå tar listor på marknaden. Kommer få ut lite coins av det där. Och sen efter det har ni tänkt att vi ska ta en titt på mitt lag. För jag har ju, ja men över 100k här nu i klubben. Jag har ju sålt allt jag fick i Team Heroic-paketet där för några dagar sedan när jag öppnade det. Och sen har jag, ja men bara fått 60k liksom från för Champions. Och sålt lite andra spelare också. Så att jag har ändå coins här nu i klubben. Och vill ju verkligen uppgradera mitt lag här. Men de här packsen ska inte riktigt hjälpa mig med det. Vi får Asensio. Ja men det är ändå nice här att spela in lite live hörni. Det har varit mycket kommentering över gameplay här nu på sistone. Och jag vet ju att det är en del som gillar det. Men sen så är det ju väldigt populärt med packs här på kanalen har jag förstått. Eller så är det för alla FIFA YouTubers. Packs går alltid hem liksom. Särskilt om man får någon bra. Nu har vi inte fått någon bra hittills här. Men ja, alltså, vi får ju border efter border ändå. Det är mycket borders, men inga spelare som går för mycket tyvärr. Det där är ändå rätt tur att få en 83 sånt här pack. Bara en sällsynt spelare också blir det faktiskt Matip. Jag tänker att jag tar och skickar dem till klubben. Det kan vara bra att ha lite sådana ratade spelare också. Så att jag då kan ja, men lämna in dem i framtida SBC-er. Vad kan vi ha en dag som denna? Vi har en border och vi har ju Matip igen. Matip, gud vad du gillar att komma till min klubb. Jag gillar inte riktigt att se dig faktiskt. Men då kan vi faktiskt sälja den här versionen. Så det är ju riktigt läckert. De där packsen var ju alltså från nyckelmatcher hörni. Så att det är ju därför jag hade så fina packs. Eller det var ju ganska katastrof alla packs. Men det är därför jag ens hade packs i butiken idag. Men här har vi då laget just nu. Och ja, om ni har sett mina förra videos så vet ni att det ser ut så här. Det är inte några förändringar här från den förra weekendligan. Men jag tänker ju att det är backlinjen kanske som kan förbättras lite här. En Varane hade ju varit riktigt fin att få in här. Men han kostar ju typ 300k just nu. Så att så mycket coins har jag inte riktigt. Och sen, ja men forwardsarna kan ju ändå bli bättre. Alltså Martinez och Dybala var ju ändå bra den här helgen. Men lämna gärna en kommentar hur ni vad ni tycker jag ska förbättra här i mitt lag. Och just det, grejen är ju den att jag måste faktiskt kvala in till för Champions här också. Jag har ju, ja men inte börjat matcherna för kvalet den här veckan. Så jag tänker faktiskt att vi hoppar in i en match här nu också. Hoppas att jag kan få en bra start här på kvalet. Och vi ser ju att dagens motståndare har ett Premier League-lag. Oj, så originellt alltså. Men ja, det är fastän ett bra lag ändå. Alltså det får man faktiskt igenom. Så det kan bli en tuff match, men vi gör vårt bästa tycker jag Gunnar. Kom igen nu. Men era lads, vi ser då Frenkie. Där springer du. Frenkie, han tar mycket löpande mina matcher alltså. Han är en riktig fighter där i mitten. Och täcker han av lite så här. Just det. Dybbe, vad gör vi då? Dybbe, kolla här nu då. Oh, där ja. Och sen lite sådär, lite lurar honom lite så. Nu ska vi in här då. Stannar upp lite där. Fortsätter på kanten. Spelar in i mitten. Och så pangar vi in den. Nej, men det är fint faktiskt. Det är fin kassa hörni. Det verkar inte vara den allra vassaste motståndaren vi kommer upp här emot. Så att vi hoppas att vi kan få en bra start här i kvalet då. Kör vi där då. Kolla. Vi kör, kolla, oh han har tappat det. Han har tappat det, det är goda nyheter hörni. Och han har tappat det. Och han har tappat det. Och kolla. Och herregud vad dåligt. Kom igen Gunnar. Nej, man måste ju ändå passa på att lalla lite nu när det inte är VL liksom längre. VL, det var ju en väldigt seriös svettfest. Och nu känner jag att ja, det här måste ju vinna 5 matcher för att komma in i VL. Men lite kul måste man ändå ha här faktiskt. Och bara, ja, kötta lite. Oh, man ser ju löpningen nu från Osmane. Men det blir ju faktiskt inget. Utan vi gör så. Ser vi så. Oj, och så har vi ett friläge här då. Nu gäller det att hitta klutchförmågan. Ganska nära. Så gör vi sådär och så passar vi. Och så blir det en lätt kassa. Han har pausat sen innan. Kan vi ha en rage quit redan? Faktiskt, det har vi. Det blir en lätt vinst i första matchen. Ja, nej, men det är ju ändå sånt vi gillar att se. Ni 6 skott för mig, 1 för honom. Och ja, men vi tar en vinst i första playoff-matchen. Och ja, vi hoppas att det kan bli 5 raka vinster här nu. Men ni kommer faktiskt inte få se någon mer av matcherna här i, ja, men i dagens video. För nu är det snart Sverige-match här som jag ska börja tagga igång lite för. Jag ska inte gå på matchen, men
Jag ska ju se den och så såklart. Och ja, vi hoppas ju på det bästa där hörni. Men ja, om ni gillat den här videon får ni jättegärna ta och lämna en like på den. Så vet jag att ni vill se mer av sånt här i framtiden. Mer packs, mer gameplay och allt sånt där hörni. Och jättegärna prenumerera också, så når vi snart 12 000 prenumeranter. Och så får ni ha en jättebra dag hörni. Ha det verkligen helt otroligt bra här nu. Så hoppas jag att vi ses här i min nästa YouTube-video. Så får ni ha det så bra tills dess. Så tar vi ses i min nästa video. Så tja då.